Ja, Nikolaj Brynäsven. Är det rätt? Ja. Ja, kanon. Förlust mot Sverige här. En kort kommentar om matchen. Ja, jag tycker vi står upp bra. Sverige är bra och de styr spelet. Men jag tycker vi skapar en del chanser vi också idag. Och är väl värda ett mål till, tycker jag. Men de är lite vassare tyvärr. Men allt i allt tycker jag vi gör en godkänd match. Ja. I norska truppen, hur många tror du blir kvar med till VM nu? Ja, det kommer några in här nu, 5-6 stycken tänker jag. Men, ja, det är inte fler. Så det är väl inte fler än det som kommer in. Så det är väl 10-12 här ska väl i alla fall till VM, kanske lite fler också. Då betyder en sån här träningskamp ganska mycket i alla fall? Ja, för oss så betyder det att spela ihop lag och killar som krigar om platser här och sådär. Så det är viktiga matcher för oss självklart. Ja. Och så är det bra erfarenhet för VM. Och vi vet att vi kommer bli... Vi kommer måste ligga defensivt och ta de chanser vi får. Så det är bra träning för oss. Ja. Tack då! Du kommer ju från Asplöven här, ja, den här säsongen. Hur är det att spela och leva i Haparanda? Det är väl mest, tänker ni bara hockey eller? Ja, det blir väl bara hockey som gäller där uppe. Men det var en fin säsong och det är bra sammanhållning i laget där. Man har kul. Så hockey är kul oavsett om det är Haparanda, ja, eller om det är hemma i Oslo. Liksom. Det spelar ingen roll för mig. Så det var kul. Kul att du tog upp det. Vi tänkte faktiskt fråga skillnad norsk och svensk hockey. Är det någon? Ja, självklart är det skillnad. Det går snabbare i Allsvenskan kontra Gettligan. Ja. Pucken går lite snabbare och alla lagen är mycket jämnare än vad det är i Norge. Det är kanske några lag som är mycket bättre än de andra. Mm. Så det känner man lite på. Pucken går lite snabbare. Och mycket spelare i Sverige som är bra skolerade. Alltså defensivt och offensivt och gör sitt jobb varje match. Ja. Så det känner man. Men så var det en liten omställning i början, men det gick bra. Ja. Klar för Timrå? Ja. Tankar kring det? Nej, det blir hade mycket bra snack med dem innan nu och med Roger och verkar som är bra, som de vill upp och vill vägar och jag tror det blir jävla kul säsong nästa år, så jag har en väldigt bra känsla för det säsongen som kommer. Ja, de verkar värva hejvilt här nu. Sam Marklund är klar idag. Ja, så är det. Han är en bra polare med mig och en bra kille, så det är jättekul. Ja. Ja, det var väl det hela. Jag ska bara hälsa från Sebastian Idoff också. Fan vad kul, ja, hyfsat tillbaks. Jag undrar om han hade bra frågor till dig, men han sa det. Prata med han. Ja, han pratar hejvilt ändå. Ja, det går fint. Ja, men vad kul. Ja, men lycka till i Timrå.